Du är nöjd idag i alla fall? Ja, det får jag vara. Nej, det är revansch från förra helgen. Riktigt skönt att få lite bättre feeling i åkningen, men det har varit tufft idag ändå. Utslagsgivande prov. Men jag har ju inte haft, jag har också haft misstag och vurper idag också. Och det, men min grundfart har varit högre generellt idag, så det är det som har gjort att det går bra. Du tog de 10 första proverna. Ja, nej, men det kändes bra. Alltså, jag försökte hålla bara ett högt rull hela tiden. Men ja, det. Sen så visst, jag blev trött mot slutet, och men jag tog safe också. Det är ordentligt för att liksom spara sig och liksom inte ta den där sista chansningen liksom. Så det känns bra. Banorna här nere. Ja, så riktigt svensk enduro kan man väl lätt säga. Första är brutal. Bara massa vita rötter. Slår undan. Du åker med vad banan säger ungefär. Tvåan, riktigt fin. Lite internationell feeling på den. Lite backar och sådär, och ut på något gärde. Ja, fin, lite kortare. Sen är trean, träningsspår och nydraget. Mycket rötter och något gärde som är riktigt halt och skumt material. Sen fyran, ja, slalombacke. Och den har varit också lite internationell feeling på, liksom lite skråsvängar och sådär. Men ja, den har väl också, det här kunde hända en del på den också när man gick in i skogen de sista minuterna. Är det lite svårighet att köra som här ökenduro när du har det här aggressiva körsättet de har? Ja, det är klart, jag är lite väl mycket över hela banan när det blir så här halt och mycket stubbar, men nej, man får ju helt enkelt anpassa sig till hur förhållandena är, och jag har gjort så gott jag kan, så jag är jättenöjd vid tvåa idag, och det känns riktigt bra. Ökade avståndet där, höll där konstant? Nej, Albin drog nu ifrån ganska så jämnt hela tiden. Han var sjukt snabb idag, så att jag försöker köra mitt race, så jag får vara nöjd att vara tvåa idag, och jättebra för serien, så att det var super. Får man en kul något? Ja, det har blivit en och annan och många små vurper, men de blev nu på slutet efter en ganska så stor jag hade i början av trean här på varv två, så jag är jätteglad att stå här just nu. Du har ju kört 3 deltävlingar nu på en vecka här. Håller cykel? Gör du något för den? Nej, man tvättar och servar upp. Det är en KTM. De håller superbra. Men nej, annars så, det man gör är väl kollar över allting och servar upp fjädringen när det har varit så här ledigt som det har varit de senaste 2 dagarna där i Lidköping. Och nej, annars ingenting egentligen. Jag har bara inte ens bronsbelägg till det här racet. Hur gick det i Laxå förra året? Förra året var det kanon här i Laxå. Etta. Och vi siktar väl såklart på samma sak igen. Och det är ju lite mer lättare förhållanden och sånt som passar mig. Ja, om man ska ta hela serien så har det väl gått upp och ner. Första deltävlingen hade jag lite otur, då fick jag en spricka i cylindern. Så den tog in kylvatten, så då fick jag tyvärr bryta. Sen förra helgen körde vi deltävling 2-3 i Lidköping, och då gick det jättebra på lördagen med vinst och en andra plats på söndag. Sen idag har vi kört deltävling 4 här i Vetlanda, och då blev det en vinst i klassen och 5 totalt, så jag är jättenöjd. Och Norbin då? Norbin var 2 idag tror jag. Han är ju alltid precis i hasen på mig hur fort han kör, men idag hade jag nog faktiskt lite marginal ner tror jag, så det var väldigt skönt. USM satsade inte på, men du körde igår? Precis, nej, jag tänkte köra hela USM-serien, men jag passade på nu när jag var i samband med SM, så jag kunde kolla på proven lite och känna hur de var. EM här nästa? Ja. EM i Finland, det är finalen. Det blir 3 dagar sen. Så då hoppas jag kunna knyta ihop säcken och få med mig guldet i klassen här. Vilken är den största överraskningen till dig? Är det EM eller SM? Jag skulle säga att det är att jag hänger med så bra i totalen här på SM. För banorna skiljer sig ganska mycket på EM och SM, och EM-banorna skulle jag säga passar mig bättre. Så att, att gänget är så bra här på SM är nog mest överraskande, tror jag.
Det var roligt va? Ja. Roligt sträcker. Förutom etta. Tyckte du inte om den? Tyckte du om den? Ja, jag tyckte han var riktigt rolig faktiskt. Men jag tyckte. Det var mycket rötter och sånt där. Men ändå, jag har långa ben, vet du. Jag når ner bra. Det är det som är... Det är som är knepet. Det har inte jag riktigt. Om du hade en 30 cm till. Ja, det hade varit bra. Det är bra, vet du. Ja. Då hade jag något lite bättre. Ja, absolut. Ja. Nej, det är kul. Ja, nej, men sen slalom bakom tycker jag var helt fantastiskt fint. Det tycker jag med. Det var det bästa provet. Ja. Kul. Helt otroligt kul här, tycker jag. Ja. Ja, för det blev så bra fest i det också. Ja, men visst var det. Ja. Ja. Det var underbart. Och så har jag 500 nu. Har du 500? Och 500 nu, så det var det väldigt behagligt. Gud vad fint det gick. Ja. Ja, då flög du för backen. Ja, det vet jag. Jag var bara stark. Gud vad fint det gick. Ja. Nej, det är kul. Ja. Det är jätteroligt.